Välkommen till podden Lev ditt drömliv med mig, John Andreas, gentleman's coach och life coach. Och med mig, Erik Olsson, primary health coach och livsstilscoach. Vi samtalar om livsfrågor, optimal hälsa och äkta rörelseglädje. Vill du veta mer om oss så finns vi på sociala medier samt gentlemanscoach.com samt på twostrongarms.se. Ja, då var vi här igen då, Erik, på Entreprenörsgatan, Kungsgatan 4. Då var vi här igen då, John Andreas, på Entreprenörsgatan mitt i centrala Göteborg. Det är helt magiskt. Det var ännu ett riktigt spännande avsnitt. Ja, visst. Så roligt. Och du har fått välja tema. Idag har jag faktiskt fått välja tema, vilket är riktigt skoj idag. Så idag tänkte jag så här. Någonting som jag har känt av faktiskt, ska jag säga. Och det är hunger och ambition. Jag finner på det, hunger och ambition. Och jag tänkte så att jag ska nog... Eller jag kan säga så här, att jag har funderat och känt och reflekterat ganska mycket senaste tiden vad min kärna är för någonting, vad jag vill skapa, vad jag vill gå, vad jag vill bygga för någonting, vilken riktning jag vill ta allting, va. Och då har jag funderat, vad är det som gör att jag går igång, vad är det jag vill ha för någonting och sådär. Och det är inte alltid som man kanske pratar så tydligt om hunger och ambition utåt sett faktiskt. Det är inte så vanligt tema, tror jag. För ibland kan det vara lite så här. Man hör någon som vill skapa någonting, och det, vi har också pratat lite om så här, lite jantelag och sånt där. Sådana grejer som håller en tillbaka då. Men att lyfta hunger och ambition, tror jag är viktigt. Vad vill vi göra egentligen, va? Och det är därför jag tänkte idag kan vi prata om det. Ja, så jag börjar med att bolla över det till dig då, John. Till mig. Jag bara släpper ansvaret till John Andrea. Hunger och ambition, vad tänker du på då? Det beror på vilken tidsepok i mitt liv man refererar till det. Men om jag refererar nu då, tidigare, eller jag refererar till tidigare, då vill jag ju bli fotbollsproffs till exempel, och då hade jag en hunger för att bli det. Och ett engagemang och verkligen en drivkraft, och jag hade ambitioner med det. Och syftet med det var ju egentligen att jag vill bli känd. Det var ju syftet då. Och att jag älskade att spela fotboll. Men huvudmotorn var ju att lyckas med någonting och känna sig duktig och bra. Det var drivkraften, och att bli känd och kanske tjäna de här stora stålarna, typ Zlatan, typ sådär. Men jag var inte i den kalibern då, men verkligen inte. Man får ju vara ärlig också. Nej, men liksom, och där, men när jag analyserade den då, den här drömmen jag hade, vad bottnar den i då? Den bottnar ju egentligen i en otillräcklighet. En otillräcklighet med att jag ville bevisa för mig själv och för andra någonting. Och då kommer vi till hur jag ser på det idag då. Hur jag ser på det idag. Vad är det som driver mig idag? Vad är mina ambitioner med det jag gör? Och varför jag gör det jag gör? Varför har jag den här energin? Varför har jag den här hungern? Därför att jag vill dela med mig av det som jag kan bäst. Och det är min livshistoria, mina erfarenheter, mina kunskaper jag har förvärvat av all som jag har gått igenom i mitt liv. Och det kan vara allt från positiva saker som har lyft mig. Men det kan också varit saker som har tryckt ner mig i skorna x antal gånger. Och det är där lärdomarna finns, i smärtan. För att kunna vända smärtan till någonting positivt. Och kunna använda sig av smärtan. Och växa ur smärtan. Smärtan är inte farlig. Utan den kan snarare vara en drivkraft sen, som vi pratar om ambitioner, att du kan använda dig av den, att visa att det är inte farligt, det är okej att känna smärta, det är okej att vara ett mörker, men hur länge ska du vara i det här mörkret, hur länge ska du tillåta dig att vara i det här mörkret, hur länge ska du ha på dig ofterkoftan, hur länge ska du vara med i jantelagen, hur länge ska du tillåta dig att vara där, när ska du verkligen börja brinna med din inre fire? Det är den vi snackar om. Och när du brinner med din inre fire, då gör du det du vill göra. Då kommer du brinna, och du kommer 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 brinna. När du verkligen hittar den. Och den har inte med självförtroende att göra, ingenting. Utan den har med din inre fire att göra.
Utan där kan man vara ödmjuk och säga att ja, men jag har den här inre fire just nu. Och nej, men det här är nya grejer som jag ska påbörja nu. Det här är helt nytt. Och det är okej. Okay. Jag kan inte det här verktygen eller de här färdigheterna. Men jag har min inre fire och jag vill göra det här. För jag tycker det är inspirerande. Det är kul. Jag är nyfiken på att lära mig de här sakerna. Och det är det som driver mig. Nyfikenheten. Att vilja lära mig nya saker. Och dela med mig av det jag lär mig. Det är det som driver mig. Mm. Där har du min hunger och min ambition. Men kan man fråga dig då, kan man exemplifiera det på något sätt, du vet? Om du tänker dig gentleman's coach om 5 år, hur ser det ut då? Jag har absolut ingen aning. Jag har ingen aning vad jag ser ut om 5 år, utan jag tar en dag i taget. Jag tar ett steg i taget. Gentleman's coach imorgon. Imorgon har jag klientmöten och då bidrar ju med min visdom i mina klientmöten jag har. Och sen ska jag ta hand om min älskling imorgon också. Och så ska jag träna imorgon och göra de sakerna jag älskar imorgon. Förutom de sakerna då när jag finns där för klienter och såna här saker. Så ser min dag ut imorgon. Och nästa vecka, mitt schema är ju väldigt uppstyrt liksom. Jag bokar ju in allting, du vet ju, 18.15 ses vi. Jag ringer 08.15, då ringer jag 08.15 den tiden, för att jag är så uppstyrd. Alltså jag lägger upp de här sakerna, jag lägger upp min tid där jag vill vara själv. Alltså det och jag kan, även där kan man optimera, så att se vad, hur kan jag optimera mitt liv. Till exempel, jag är ju på Instagram, ni följer mig här på Instagram liksom, och där kan jag, även där kan jag optimeras liksom, att kan jag göra det på ett smartare, mer effektivt sätt att nå ut med mitt budskap och vara tillgänglig för mina följare på ett mer effektivt sätt. Kan jag svara på kommentarer på ett mer effektivt sätt? Kan jag svara på DM på ett mer effektivt sätt? Och verkligen ge den tiden, för det, som sagt, nu har jag ju säkerligen, jag vet inte hur många följare, 26 000 kanske, och det kan inte ens räkna med i min vildaste fantasi. Min intention och min drivkraft bakom Instagram var ju att få en människa, bara en människa, att ändra någonting i sitt liv till någonting mer positivt. Och det har jag fått bekräftat återigen många gånger i meddelanden, att människor faktiskt har tagit sina liv. Och det är det som mitt Instagram är till för. Att få ett skratt, medvetenhet, närvaro och ta de här stegen som är så viktiga till förändring. Till att göra det livet man vill leva. Jag bollar ut kanske på din fråga här. Men vi pratar om hunger och ambition. Hunger och ambition. Hur ser du på hunger och ambition då, om vi vänder på bollen? Ja, exakt. Alltså, hunger och ambition är någonting som jag ser är en viktig del för mig faktiskt. Och som jag allt eftersom börjar värdera kanske mer och mer och mer. Och vill lyfta allt mer också. Men jag har inte riktigt sett det så innan kanske. Men jag har sett att även innan, bland personer i min omgivning, så ibland sett så här, ja men för det saknar de hunger och ambition. Är de drivna liksom? För att jag har tänkt så mycket på det. Men jag har märkt att när jag träffar människor som är det, så går jag igång väldigt mycket. Alltså, då kan jag vakna väldigt mycket. Då, men det här är intressant. Det här vill jag lyssna på. Det här vill jag vara med. Det här är en resa. Och är det inte det, så kan jag ibland, beroende på omständigheterna då, kanske bli lite avslappnad kanske. Kanske inte tappa intresse, för det är inte rätt ord. Men jag märker att jag går igång på personer som har ett visst driv. Som vill någonstans. Som vill skapa någonting. Och det kan ju vara helt olika saker liksom. Det har ingen betydelse egentligen. Utan det kan ju vara, det kanske är något som ligger nära det jag själv gör inom hälsa eller sådär, eller bygga affärer och liknande. Och det gillar ju det givetvis. Men det kan vara ett helt annat område. Om jag skulle träffa en driven konstnär, jag kan ingenting om det liksom. Min mamma är konstnärinna i och för sig, men det är ett helt annat område. Men jag går igång på någon annans drift så här, va? Jag går igång på någon annans driv. Och det ger ju mig också energi för att göra saker. Men det kan ju vara helt olika. Och det jag märker då, det är ju att jag lyfter ju den insikten allt mer för mig själv. Nu faktiskt också. Vad jag vill ta Torstång om. Vad jag vill ta Erik Olsson så här.
vad jag vill ta allting jag gör på sociala medier, på nätet. Vad jag vill ta det teamet och det jag arbetar med. Vad jag vill ta det någonstans. Ja, vad vill du ta det då? Bra fråga. Jättebra fråga. Och jag vet ju att jag vill ju bygga det här teamet och det jag arbetar med testbaserad hälsa och liknande. Det vill jag ju bygga så att det blir ett av de största, ska man säga, teamen eller ledarna då, inom den här genren liksom, i landet. Och sen vill jag gå globalt också, internationellt. Och nu för tiden har det som att jag har höjt den delen av det jag arbetar med till en helt annan professionell nivå. En helt annan professionell nivå. Och nu sitter jag alltså nästan dagligen i så här samtal, vet, Zoom eller kanske FaceTime eller någonting. I princip dagligen med personer som också då är drivna, öppna. Ofta är det ju entreprenörer eller multientreprenörer eller hälsoentreprenörer eller digitala nomader. Och det är ju, alltså jag sitter i samtal med folk i Indien, Kanada, USA, Storbritannien, runt om i Sverige. Jag pratade med en tjej nyligen som bodde här i Göteborg, men från Kina då. En annan dam som från Vietnam, där jag har bott innan också. Och då märker jag att då börjar jag knyta ihop det här jag gör idag med därifrån jag kommer. För innan har jag också bott utomlands. Jag har bott i Japan, jag har bott i Taiwan, jag har bott i Nya Zeeland, jag har bott i Belgien, jag har bott i Spanien, jag har rest i Mexiko, jag har rest i Sydostasien, jag har rest i Ryssland, jag har rest runt omkring i Europa. Så någonstans har jag burit med mig allt det där jag vill att göra hela tiden. Mm. Och sen det blir som en paus av reflektion. Och nu är jag tillbaka för att faktiskt förverkliga någonting som jag har burit med mig. Och det är ju gå globalt. Och bygga någonting internationellt för egentligen gränsöverskridande så här, för ökad förståelse, lite som du är med på där, jag också då, John Andreas. Att förverkliga sig själva. För det är ingenting som jag tänker att någonting som vi här i Sverige behöver jobba med bara kanske, utan det är ju någonting som alla egentligen behöver jobba med överallt. Det finns ju liksom inga gränser för det här, va? Och då, där ligger min ambition någonstans. Ambitionen, alltså... Du vill skapa ett nätverk globalt. Bara så att jag förstår det rätt. Ja. Ett globalt nätverk med att höja en förståelse inför vad? För att höja förståelse inför, alltså faktiskt för att ta hand om den här planeten. Det är det handlar om, du vet. Och då går vi ganska långt då. För sig här, va. Men det är egentligen för att ta hand om den här planeten. För det är för mycket trams idag. Alltså, det är för mycket sanddåder. Det är för mycket så här... Jag vet inte, som vi hade ett annat podcastavsnitt här. Jag gillar ju det, vet, när jag tittar så här internationella nyheter och de här grejerna. Men det är för mycket bråk och tjafs liksom. Vi behöver lyfta medvetenheten till en helt annan nivå för att bättre kunna ta hand om det vi har. Och det är givetvis att det börjar ju här, va. Det börjar ju ditt eget mindset. Det börjar ju på den nivån för att kunna gå vidare något större då. Ja. Där är hunger då. Ambitioner. Ja. För mig då, jag går igång på det och tänka stort, va. Tänka stort. Intressant. Ja, nej, det är jätteintressant att tänka stort och tänka smått. Ja, men det är inte så då. Ibland, alltså, vi går ju runt som myror ibland här. Och för det gör vi. Vi gör, men myrorna är jädrigt grymma, ska du veta. Ja, det är fantastiskt med myror. De ger aldrig upp, vet du. Nej, de bara kör. Men det är, du vet, det är så, ibland behöver vi lyfta blicken, va. Vi behöver ta oss framåt på ett annat sätt. Det är för mycket så här... Ibland att vi är för instängda, vi är för vana vid våra rutiner och vårt beteende och det undermedvetna och det finns gränser för oss själva. Vi behöver lyfta blicken med, tror jag. Ja, blicken är viktig, att man har ett, tycker jag då, ja. Det är bara min egna personliga åsikt, ja, att ha ett utanförseende, helikopterseende, vi kan kalla det vad som helst, att se saker på ett annat sätt. För det är ofta så låser vi oss i vissa tankemönster och så här och... Och det är oftast där vi brister i vår ambition. Och varför brister man i ambitionen? För att man inte har den drivkraften inifrån. Att man vill göra någonting. För att man har pålagor. Man har inbyggda rädslor. Och det är bara att titta på, alltså, många som är rädda. Alltså, varför är man rädd egentligen? Mm. Och hur många av de här rädslorna är faktiska rädslor som faktiskt är konkreta. Som inte bara påhittar i ens egna tankar. Mm. Det är ju det som är så intressant. Precis, precis. Och det, temat är ju ambition och hunger. Vad vi vill med vårat liv egentligen.
Och det var ett tema som Erik Olsson, Two Strong Arms, valde att vi ska samtala om. Och för er som hoppar in kan det bli svårt att förstå det, men det här kommer sändas i där poddar finns till hösten. Men vi gör detta live idag för att ge en liten försmak på vad vi samtalar om här. Ja, och där också då egentligen liksom, för dig som lyssnar här då eller kollar på live, vad är det du drömmer om? Va? Vad är det du vill skapa för någonting? Vad är det för, ja, det är mycket av det podden handlar om här då, men vad vill du göra? Vill du påverka andra på något sätt? Vill du utveckla dig själv? Vill du skapa, du kanske vill bli en digital nomad, skapa ekonomisk frihet om något, för någonting. Du kanske vill göra någon insats i något, olika länder någonting. Liksom, vad vill du skapa? Vad vill du göra om man kommer till krita så här någonstans? För jag tror också att det handlar om, visst, du utvecklar sig själv och personlig utveckling och liknande, men någonstans har vi olika projekt. Det kanske blir ett livsprojekt. Det kanske är fem olika projekt då. Vad ska det vara för någonting konkret? Så här, om man vågar tänka de tankarna också. Ja, jag vill hjälpa barn i Indien liksom, eller någonting. Ja, men då har vi ju det. Våga tänka de tankarna. Börja leka med de tankarna. För då kan vi börja sätta mål också. Då kan vi börja se någon sån här delmål, huvudmål och slutmålet för att ta oss dit då. Och det är precis som jag gör i coachingen också. Ja, okej. Okay, du vill ha bättre hälsa. Vad bra. Vad ska du göra med den här hälsan då? Eller, det är ju bra att vara hälsa, förstår man ju. Du vill bara träna, men vad ska du göra med träningen då? Vad ska du göra? Varför vill du ha bra hälsa då? Mm. Jag vill känna mig bra. Ja, men det är klart du vill känna dig bra, men jag tror att det finns ju något syfte med allting. Alltså, du kanske vill springa en maraton. Det finns ju, alltså man vill ju må bra. Du behöver ju, ska du springa en mara så behöver du må bra på alla möjliga olika sätt. Sådär. Det kanske är huvudmålet, men det kan exemplifieras i en maraton till exempel. Eller en triathlon, eller ultramara eller... Som vi pratade med Erik här som har flexkontoret. Du kanske vill paddla kajak och sova på en öde, eller på en ö här ute i skärgården. Precis. Vad vill du skapa för någonting? Ja, och du får ju en fin tittarfråga här också. Som säger att tror att många har för många val i livet. Absolut, vi har val. Varenda sekund har vi val. Och det gäller ju att faktiskt konkretisera vad det är man vill med sitt liv. Vad det är man vill göra med sitt liv. Vi väljer hela tiden. Vi väljer att sitta här och göra det här poddavsnittet. Vi väljer att ta den där kaffen. Vi väljer att träffa den här människan. Vi väljer att vara i de här olika situationerna. Vi väljer att ta den promenaden. Vi väljer att äta den maten. Vi väljer att sova när vi går och lägger oss. Vi väljer de här sakerna. Vi har val hela tiden. Och det är där vi har vår största potential att utvecklas. Att välja de sakerna som är i linje med sitt autentiska jag. Med det man verkligen vill göra. Och det är det som jag brinner för, att man ska välja de sakerna man mår bra utav. Varför ska man gå och träffa någon som man inte mår bra utav? Varför? Varför ska man göra saker som man inte mår bra utav? Varför? Det är för att man inte har lärt sig att göra andra saker. Sen givetvis, jag kan ju referera till mig själv. Jag hade ett yrke tidigare och jag vantrivs med det yrket för att jag hade en sprucken dröm som fotbollsspelare. Då blev jag elektriker och elkonsult och jag hatade det här arbetet. Jag avskydde det med pesten alltså, med pesten. Jag vaknar varje dag med en klump i magen, ska gå till arbetet. Men det var ett val jag valde att göra. Men jag kände mig tvingad att man skulle ha ett jobb. Att man skulle ha ett arbete att gå till. Jag kände mig tvingad. Och det här pågick i många år. Gå med den här klumpen och vantrivs. Till slut var jag tvingad att ställa mig. Men jag har ju ett jobb. Jag har ju ett arbete, va? Okej, vad kan jag göra med det? Jag har ett bra arbete, elektriker. Det är inte vem som helst som får koppla. Så att det är ett väldigt fint arbete och elkonsult är ett riktigt fint arbete. Men jag fick ändra mitt mindset. Återigen, man kan ändra sitt mindset. Fick jag titta på sakerna. Okej, jag får ändra det här. Vad tycker jag om med det här yrket? Okej, jag tycker om de här sakerna. Okej, då bra. När jag väl har ändrat det, vad vill jag med mitt liv? Vad vill jag? Då är det gäller att ändra, ta stegen till vad är det jag vill? För att då behövde jag ha den här inkomsten för att kunna buffra upp och kunna ta nästa level upp till nästa nivå. Bam, bam, bam. Okej, då fick jag jobba med dem. Jag fick utbilda mig. Bam, bam, bam. Under tiden, hela tiden utbilda mig. Bam, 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 bam. Hela tiden ha kontinuitet och tålamod.
Men var medveten med vad man vill. Och ibland vet man inte alltid vad man vill. Men man har en känsla av det. Du kanske vill jobba som Peter. Du kanske vill vara en vd. Du kanske vill vara någonting. Men ta stegen mot det. För sen öppnas det fler dörrar. Aha, okej. Okay. Det här lärde jag mig på den här resan. Och det här kan jag använda mig in i den här resan. Vad bra. Då fortsätter du skapa ett momentum hela tiden. Som tar dig vidare. Närmare att leva så som du vill leva. För vi pratar om ambitioner här. Och hunger. Och det är där det har ni min hunger. Att hela tiden vilja lära mig nya saker. Som får mig att utvecklas som människa. Och dela med mig av det här. Och så man kan vända. Har man ett arbete som tuggummiskrapare säger vi. Eller vd. Om man inte trivs med det. Hitta någonting du gillar med det du gör. Och applicera det. Och känn tacksamhet. Och fokusera på de sakerna som är bra med det du gör. Och givetvis är man i destruktiva relationer där det förekommer våld, psykisk våld eller fysisk våld. Försök att lämna det på något sätt eller försök lösa det på något sätt för att det kommer bara dra ner dig. Och då sänker du dina ambitioner och din hunger för att du kommer inte, det kommer bli svårt att utvecklas där i de miljöerna. Så att omge er med människor med liknande värderingar och liknande tankesätt för att ta er närmare det sättet ni vill leva. Och ibland är det, får man gå själv i sådana fall. Har man inte de vännerna, har man inte det stödet, då får man gå själv. Och det är jättebra kan det vara att våga ta de stegen själv. Och kunna få leva sitt liv så som man vill. Ja, du vet. Och när du berättar det här, John-Andreas, tänker jag också. Det är ju som hunger och ambition är någonting fint här, tänker jag. Det är någonting vackert. Det är någonting du kan vårda ömt. Och nära. Det kanske är som en liten planta, som ett litet frö, en liten planta som man vattnar lite försiktigt så här, så att den växer ordentligt. Och så att den verkligen, säger man, blomstrar. Mm. Så att du verkligen kan arbeta med det sedan, för det kommer ju leda dig till någonting annat. Den här plantan blir större och större. Och det öppnar, precis som du säger, det öppnar nya dörrar. Nya kontakter, nya dörrar, nya vägar, nya platser. Du reser, du kanske ser dem och du upplever nya saker. Ju längre du kommer på den här resan, ju fler dörrar finns det ju. Ju fler dörrar kommer du öppna. Det tar aldrig slut. Liksom. Det finns ju inte så här, nu är jag hungrig och jag vill skapa det här. Och sen, det skulle vara så fall om man inte samtidigt har någon slags resa i personlig utveckling. Där man kommer till någon slags nivå. Men då har man ju antagligen gått in i det av fel anledningar, så här tänker jag. För pengarna kanske bara, eller någonting. Om du verkligen ställer dig från vad är det jag vill med mitt liv och börjar arbeta mot det. Det kommer ju aldrig ta slut. Liksom. Det kommer ju aldrig säga, nu har jag uppnått allt jag vill och kan lägga mig ner. Utan det kommer ju antagligen finnas fler dörrar att öppna hela tiden. För att komma vidare. Nästa steg, nästa steg, nästa steg. Jag tror vi växer hela tiden. Det kommer ju som en, antingen växer vi eller så dör vi. Det finns ju inget så här monotont. Nej, man stagnerar. Stagnerar, eller så växer man. Mm. Och det är ett val vi har att välja hela tiden. Hur vill vi leva? Och är man fast, som jag säger, är man fast i att man inte vet vad man vill med sitt liv. Ja, men då får man sätta sig ner och ha tålamod. Då får man ju analysera varför man inte lever det livet man vill leva. Varför man inte har motivation. Varför man inte har den här brinnande energin. Liksom, varför? Ja, det finns professionell hjälp att få om man vill det. Eller så får man göra jobbet själv. Man får läsa litteratur, man får lyssna på föreläsningar, man får gå på coacher, man får gå på meditation, man får gå på ashram, man får gå på alla möjliga grejer, pilgrimsleden, whatever. Gör det som funkar för dig, men ta dig tiden att reflektera över hur du vill leva ditt liv. Ta hjälpen man kan få. Det är det som är så viktigt. Jag säger det. Och det är som med vi har nämnt innan någon gång, eller du vet, börjar man tänka på gula bilar ser man ju bara gula bilar plötsligt. Eller tänk på kantarellerna så här. Det kan vara affärsmöjligheter då, eller vad som helst då. Men så fort man börjar tänka på någonting. Ja, men du letar efter fastighetsaffärer då, eller vad det nu kan vara. Ja, men då börjar du lyssna efter det. Plötsligt så finns det ju överallt va. Eller du börjar tänka, jag ska leva hälsosamt och äta hälsosamt. Jag behöver kanske kokosfett eller någonting. Liksom. Ja, men då börjar du se det överallt i butikshyllorna. Innan har du aldrig tänkt tanken att det finns där. Oh, shit. Så du upptäcker ju ny verklighet hela tiden. Så. Eller jag ska äta mer sallad. Liksom. Ja, men då äter man mer av det här. Och sen upptäcker man nya smaker. Alltså, du får ju nya infall hela tiden beroende på de vägvalen du tar. Precis. Och samma sak är det motstånd. Vi har ju motstånd i livet. Det är en naturlig ekvation i vårt liv att vi möter på motstånd. Vi möter på
uppförsbackar. Det är så. Det är livet. Det var så från stenåldern också. Vi hade fick ingen mat. Nej, men då får man hitta sin mat. Då får man gå dit och jaga. Man får äta rötter. Man får finna lösningar. Till exempel. Går det inte som man vill, så när man har, när man är beroende av andras omdömen eller resultat, eller att andra ska göra saker för en, det är där som är problemet. Liksom, om man är beroende, till exempel om man skickar in enkät på en jobbintervju, ja, men man får skicka in 300 jobbintervju-CVs då. Men man kan ju förbättra sitt CV varje gång. Okej, nu har jag skickat det 10 gånger, jag får inget svar. Ja, men då får jag ju ta och rannsaka min CV nummer 1. Okej, ja, men herregud, jag har ju 10 stavfel. Det är klart att ingen svarar mig. Ja, då får man fixa de 10 stavfelen. Bam, skickar man 10 nya. Tittar man på de här CV:na. Jag har inte fått något svar på de här 10 CV:na heller. Men vad beror det på? Aha, jag har ju glömt mitt namn. Det är klart de inte vet vem de ska kontakta. Precis, då får man skriva till sitt namn. Och sen skickar man 10 till. Tittar man på dem. Jag har inte fått svar på de här 10 heller. Aha, ja, men jag har inte skrivit att jag brinner för de här tjänsterna, att jag är duktig på de här bitarna, så att man kan hela tiden titta på saker, hur man kan optimera sig, level up, step it up, och inte lämna över ansvaret till andra människor, beslutsfattare för ditt liv. För då du ska hela tiden titta på, vad kan jag göra bättre, hur kan jag förmedla mitt budskap starkare, tydligare, rakare, så att jag får den tjänsten eller de framgångarna jag vill. Så enkelt är det. Det är det handlar om. Så ta fullt ansvar. För det tog vi innan också i podcasten innan, med ansvar. Ta ansvar för dina handlingar. Dina egna handlingar. Och gör ditt bästa efter dina förutsättningar. Och analysera när det inte går din väg. Reflektera. Varför fick inte jag det här jobbet? Varför fick jag inte den här framgången? Varför lyckas jag inte? Varför platsar jag inte i startelvan eller i startfemman? Varför platsar jag inte där? Titta på det, okej. Okay. Ja, men den högerbacken, han har de kvaliteterna. Okej, jag behöver förbättra min löpteknik. Ja, men då får man förbättra den löptekniken. Jag får förbättra mina slagskott för att jag ska få vara den forwarden. Det är så enkelt det. Man måste ju titta på sina förbättringsområden, vad det är man vill. Och ta fullt ansvar för det. Jag märker du går igång här, John-Andreas. För det gör jag. Jag gillar inte när man skyller ifrån sig. Jag gillar inte när man skyller ifrån sig och lämnar över ansvaret på någon annan. Nej, man kan förbättra sig hela tiden. Man kan optimera sig själv. Ingen är perfekt, men man kan bli bättre varje dag. Varje dag kan man bli bättre i någonting. Man kan titta på de här sakerna. Okej, jag fick ett bra resultat, men kan jag få det bättre? Absolut kan jag få det. Det kan vi alla få. Det finns ingen som kan förbättra sig varje dag. Och det är det en sann gentleman gör. Han vill förbättra sig varje dag. Han vill bli bättre och mer optimal varje dag i sig själv. Han behöver jämföra sig med andra människor. Han jämför sig med sig själv. Han kan ha förebilder. Det kan han ha. Och jag tänker också så här. Ja, jag går igång. Det är min ambition. Här. Vi pratar om ambition och hunger. Jag går igång på de här bitarna liksom. Men vet ni vad? Jag har ju gett upp heller, va? Gett upp, va? Exakt. Jag har aldrig upp, va? Utan det kan vara vissa dagar som är tuffa och jobbiga och omständiga. Och det är tälsicke så där, va? Men gör något, va? Det kommer en morgon då, så här. Och det här med att söka arbete, som du också då nämnde, Jonas, där. Jag fick ett väldigt, väldigt fint arbete med internationella frågor tidigare. Då. Men för att få det så sökte jag 300 plus jobb också. 300 jobb liksom. Det var inte så att jag sökte 10 jobb eller 50 jobb eller 200, jag sökte 300 någonting, va. Och jag går väl upp så här, jag bara fortsätter bara, ja, som du säger då, mata på, vi har inte tid. Nej, jag går igång, vi har inte tid, va? Nej, det är att vi snackar om. Liksom. Precis. Nej, men det är ju så, alltså, vi får ju ta våra liv på allvar. Ja, du vet för ni som kollar och lyssnar så här, ni har ett jobb, eller de flesta har ett jobb då, eller man är student, eller man jobbar, man studerar, man jobbar på Volvo eller SKF, vi sitter i Göteborg. Alltså då är det så himla seriöst. Då sitter man där och sina fredagsmöten och rapporter, hitan och ditan ska in, och det är deadlines. Och sen jobbar vi med oss själva. Mm. Och då bara, då ligger man och vilar eller någonting, jag vet inte. Men precis. Ta ditt eget liv på allvar. Va? Precis, man behöver inte göra som alla andra. Man behöver inte göra som alla andra. Du ska göra som du vill. Du ska leva ditt liv precis så som du vill. Bara för att alla tar en kaffefika med en kanelbulle och en vinerbröd. Det behöver inte betyda att du ska göra det. För du kanske inte vill det. Men vill du det, så ska du göra det.
Men vill du inte det så ska du inte göra det. Jag inte vill det, ska du inte göra det. Precis. Vad ska man göra med kanelbullen då? Kanelbullen rätt ner i papperskorgen eller rätt ner i magen. Beroende på hur du vill. Beroende på hur du vill. Ibland tar jag en kanelbulle och ibland tar jag ingen kanelbulle. Det gäller ju att gå på vad man själv vill. Det är det som är så viktigt, är att faktiskt analysera. För att allting får ju, som jag säger, konsekvenser. Precis, allt får konsekvenser. Vad du skriver, hör ni vad jag säger? Vad du skriver får konsekvenser. För det är det du har i ditt mindset. Och vad du säger, vad du gör, precis allting får konsekvenser. Så det är viktigt. Det är jätteviktiga grejer. Det är viktigt. Så vi vill bara förmedla det. Så jag tänker vi avrundar här. Ja. Och ha en magisk dag. Vill ni veta mer om hur man kan hitta mål, så absolut livssyftes coaching eller primal coaching. Hälsa, träning, äventyr, livsstil. Det finns ju mycket som helst. Ja. Eller bara kolla vad som finns för stöd runt omkring. Precis. Det är bara, och det finns ju hur mycket litteratur som att läsa som helst. Mycket föreläsningar. Jag har mycket gratis content på min hemsida och även på Instagram. Mm. Speciellt ni som är verkligen intresserade av inre utveckling. Det är det här jag samtalar om. Det är det jag brinner för. Verkligen intresserad av att förbättra sig. Lyssna på mina längre samtal. För det är där egentligen man får störst möjlighet till utveckling egentligen. Och de är oftast 5-15 minuter. Ibland är de till och med 25 kanske. Så det där har jag mycket, mycket, mycket värdefull information om man vill utveckla sig själv. Sen har vi ju Erik, primal coachen. Ja, absolut. Jag tänker där också om ni eller du är intresserad av konkreta verktyg för att ta sig framåt med hälsa, träning eller finansiellt också. Så har jag nämnt innan i podden, vi bygger ju överallt egentligen, internationellt med. Det finns ju alla möjligheter i världen, här eller någon annanstans givetvis. Så det är bara att ta kontakt med oss. Så vi tror på dig, vi tror på er. Mm. Och för er som inte har varit inne på våran podd, där har vi många fina profiler också som faktiskt har fina värden att dela med sig av. Så gå gärna in på Lev ditt drömliv på Podbean eller på Apple, iTunes heter det, och där poddar finns. För där kommer även det här avsnittet komma ut någon gång i höst. Men ni har haft förmånen att få lyssna på det här innan. Så puss och kram från John Andreas, Gentleman's Coach, och Erik Olsson, Two Strong Arms. Ha en magisk dag. Ha det gött så länge. Hej. Hej.